life, gängen cirkulerar. Här på no life, snuten patrullerar. Här på no life, räkna mina sedlar. Jalla då. Kommer vi snart. Ja, de ska fightas nu. Ja, de ska fightas eller något nu. Ja. Ja, när jag var driftig, ja. 1 miljon alltså. Ja. Ja, strax. Ja. Ja, men det är gött. Men... ja, vi tänker oss 35% av 1 miljon. 35%? Ja. Ja, men som tack för att vi fick hoppa på tåget med er så kan vi gå med på det, va? Absolut. Ja. Då har ni ändå tjänat 650 000 och det är bara på, vad är det, 2 dagar? Jo, men precis. Och vi har ju varit där och städat och tagit bort era fingeravtryck. Vi är där och alltså det är vi som ändå tar hand om stället och planterar nya blad och allt på det, va. Ja. Att, ja, men det är ingen fara, det löser vi. Men sen tänker jag att vi lägger upp en ny deal och då tar vi det veckovis istället, som du sa, på telefon. Så att det inte blir några konstigheter sen framöver liksom. Men nej, jag tänker precis. Att det är i alla fall bra om vi kör måndag till måndag istället. Så att jag kommer vara jävligt schysst nu och... Vad är det för dag idag? Det är tisdag idag, va? Ja, precis. Ja, men jag tycker att vi kör då. Johan hade Kalle varit uppkäftig. Alltså det vi vet, det var återberättat från båda dem, vad jag vet. Mm. Så vi har inte tagit någon, kunnat ta någon del av det. Men den här Johan, vem är det? Det är ju en prospect i sånt. Men det är ju de andra två grabbarna som plockar massa löv. Men han är liken då, vad var det för någon då? Kalle. Men vem är han där liksom? Kalle, jag vet inte vilken rang han är, men han... Han håller på att kalla oss prospects, så han var minst member i alla fall. Okej. Okay. Men ja, men så de har packat upp lite då. Ja, de har... Jävla schyssta västar ni har fått. Ja, jag är skitnöjd. Oj, oj, oj. Ja. Oj! Den var trasig. Eller? Ja, den var riktigt trasig. Ja. Vad fan har du gjort, Per? Jag körde in i soppunnan. Yes. En soptunna. Snarare 20 soptunnor. Är det inte... Men, sa du soptunnor? Ja. Ja, han sa att han har kört in i en soptunna. Ja, det förklarar ju... Han använder 7 järn och 5 plast på en soptunna. Ja, men det förklarar ju saker varför jag känner lukten. Fy fan vad det luktar. Ja, tjena Kalle. Ljus. Jättebra, jättebra. Hur många är ni där? Ja.
fan är det här mitt min? Det är min CC. Var ska vi? För Lefteå bara. Du, kör lite långsammare. Lägg i en cruise control på typ 100 eller nåt. Det kommer på min moppe. Motorcykel. Tjena, grabbar. Tjena, tjena. Tjena. Det stämmer, det stämmer. Och här har du till vänster om mig Per, min vicepresident. Tjena. Tjofo. Enzo, Josu. Ja. Ja. Ryck västarna från Johan och Robert. Ja, Robert. Ja. Johan. Ja, det är... Ja. Ni har fört jävligt mycket liv för er som prospects. Ni har gjort saker utan att prata med mig. Eller Per. Och det här, det här beteendet är ingenting vi står bakom. Per, ge till Enzo. Ja, nu fick jag. Okej. Okay. Ja. Använd den på Robert. Nej, chilla. Lugn. Vi vill inte skapa problem här. Det är bara att de lärde inte sig av sin läxa, fattar du, när jag gick och pratade med Enzo då. Jaha, nej, men det är så här det funkar inom MC-kulturen. Vad sköta det, Kalle. Dansjobb. Kan du tänka dig att allt det här jag börjar med rött ljusträning? Ja. Exakt. Min vän körde mot rött, han körde mot rött. Min vän sa typ, du körde mot rött, jag körde mot rött, sen har åkt iväg. Sen, han är Johan och han andra började jaga honom och jag vet inte vad. Sen mitt på torget när Kalle softade med 2-3 vänner så kom han med baseballträ och manglade honom. Grejen är att det skedde framför polis också, jag har redan fått samtal om det här innan också. Yep. Så att, använd den nu, Josu. Ja. Du kan akta lite på det, Cici. Ja. Fan. Mm. Ja, du måste ta upp henne en gång. Ge den till Enzo. Använd den på Johan. De går bara fram. De går fram. Jag ber om ursäkt. Det är det enda vi säger. Bra. Det jag vill bara säga till er grabbar, vi måste dra härifrån nu. Men vi vill inte ha något problem tillbaka. Med yes. Det kan vara så länge. Vi står inte bakom det här. Ja, jag ser det. Det är absolut inte okej. Okay. Det har varit väldigt alldeles mycket onödig uppmärksamhet. Japp, yep, det är den. Plus att det är typ tredje gången de slår på folk, så att... Ja. Yes. Yes. Bra jobbat, säger jag bara. Yes. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, detsamma. Ha det bra. Jalla grabbar. Grabbar, chilla. Innan, vi vill, alltså jag och Joseph, vi vill inte absolut ha något problem eller någonting. Det är bara... Vi försökte bara styra upp situationen. Okej. Okay. Ja, ingen orsak. Alla sköt om er. Detsamma. Mm.
och så Enzo, Sissi, följ efter. Ja,